Hej hej och välkomna ska ni vara. Jag är hemskt ledsen att det inte har kommit upp några videos på ett tag. Och jag är ledsen också för att det blir typ lite slappt början på den här videon. Men det är bara för att jag är sjukt jävla trött nu. Så är det med det. Det här blir min första, jag vet inte, på typ en vecka kanske. Men det beror på att det har varit väldigt, väldigt mycket i skolan nu. Och alltså typ plugg och så. Det var lite sena, varit väldigt sena kvällar, jag har gjort väldigt mycket och så. Jag har även åkt iväg några gånger till min tjej så kommit hem sent så har jag inte orkat spela in någonting. Sen har jag inte heller vetat vad jag ska spela in eftersom jag har inte så jättemånga idéer på vad jag kan spela in heller. Men nu tänkte jag bara berätta vad som hände under veckan då. Och under veckan nu, jag kan börja med det vad som hände ikväll. Ikväll har varit en jätterolig kväll. Skolan, så det är lite småsegt. Men på kvällen idag vid klockan 6. Klockan är nu 9:15. Och jag kom hem nyligen hem för kanske en halvtimme sen kanske. Så jag har bara kommit hem, suttit på lite kaffe. Men så är det med det. Och det som hände var att vi hade disco på skolan. Det var jättekul. Coolt. Roligt. Det var roligt helt enkelt. Mycket, faktiskt. Jag är inte den typen som gillar att dansa. Men idag var faktiskt att dansa för första gången inför människor. För första gången på 4 eller 5 år i alla fall. På lågstadiet dansade jag sist på disco där. Men nu hade jag på högstadiet och det var årets sista disco för mig här på skolan. Så det var jävligt kul. Och det har varit awesome folk och det har varit askul. Och det har hänt mycket så spännande saker. Det var mycket roliga lekar och det har varit askul så. Så. Jag tänkte bara visa en fråga. Jag fick så här godispåse också. Och jag fick så här bilar, eller nappar. Och den var ju så jävla, alltså ni ser min hand här, så. Ni ser, alltså. Den är inte stor. Så jag fick, och ska jag öppna upp påsen här då. Dummerplast. Ska vi se de här lika goda som vanliga bilar är. Så är de ju pyttesmå. Ni ser mina fingrar. De är så... Många som gelébjörnar. Kanske så här nappar smakar, jag minns inte. Nu ska vi köra godisvideo. Det luktar fis. Pappa fisen kommer in hit i rummet, men jag vet inte. Men nej, under veckan skola. Väldigt tråkig vecka typ. I alla fall på morgonen så eller så. Men det har varit väldigt mycket Vad fan är det? Det var skylten, det var smuts på skärmen. Där, jag tror det var, som ni ser där, jag tror det såg ut som det var smuts på skärmen. Det var ju min tavla som det står kärlek på. Ni kanske sätta en annan Windows, jag kommer inte visa. Ni kanske sätta. Men det har varit skola, träffat vänner och sådär, plugg, eller jag har inte träffat vänner den här veckan tror jag inte, kanske en gång. Så nu har jag tränat lite grann, nu har jag typ stukat tumme för det gör jätteont så, jag kan svårt att böja men det funkar. Så jag tänker inte böja så jättemycket för jag känner att det gör jätteont just här vid. Det gör jätteont så jag får försöka inte undvika det. Men jag har gjort en kanin också för det är ju sånt påsk. Som ni kanske vet, jag har gjort en kanin här. Med lite svans. Så, det är kaniner. Långhåriga får den heta. Så den står i min bok eller bredvid mig. Så det får vara min lilla maskott så. Men veckan, det var helt vanlig vecka. Småpyssel inför påsk nu i skolan. Nu i discon var det askul.
Imorgon blir det väldigt chill dag, idrott sådär. Och jag tror även att imorgon vi ska kolla på film typ hela dagen, så det blir också jävligt chill. För imorgon är sista dagen innan lovet, så att det blir jävligt chill så. Så det ska bli skönt. Och imorgon ska jag sticka till gymmet, sen ska jag i övermorgon sticka till bruden, tjejen, flickvännen, sambon typ delvis så. Eller samtidigt tjejen är förlovad med. Och för de som inte visste så är jag förlovad. Men ska jag kolla tiden. 5 minuter, men då har vi... Vad fan hände nu då? Nu blir det bra. Men det var så. Vad har jag sagt nu då? Men veckan har varit helt vanligt. Bara det har varit väldigt, väldigt mycket så. Mycket att göra. Senare kvällar har det blivit. Jag vet också inte vad jag ska säga lite mer nu. Jag har väldigt dåliga idéer. Jag har försökt tidigare. Jag försökte förra veckan tror jag. Någon gång förra veckan tror jag. Ja, det är nog förra veckan. Så gjorde jag en video med Fia. Och för de som inte vet vad Fia är så är det den blodhästen som är min flickväns. Men det kanske jag kan se den. Hon har sovit hela dagen. Detta är Fia. Hon hade ringt med en dag till skolan. Hon är så mysig. Hon är så mjuk och härlig. Ja, det var jag som lät så. Ja. Men hon ringde mig till skolan och hon åkte med skridskor med mig. Och så jag försökte, men det blev inget bra. För jag gjorde en video och blev jättenöjd med den. För det var en bra vecka, det var en bra så att allting flöt på bra, det var roligt. Fia ringde mig, det var jätteroligt. Men så försökte jag, för jag är väldigt okunnig på elektronik, så att jag försökte spela in. Videon gick jättebra, kunde lagt ut den. Men grejen var att jag ville få med Fia och jag till skridskor. Som jag också spelat in när jag var på ishallen skridskor med henne. Men det gick inte, för att när jag väl skulle spela in så klippte ihop det där. Så gick inte det. För att då blev det typ slow motion. Jag kunde inte öka hastigheten på videon. Det gick inte. Jag kanske gör fel, jag vet inte. Jag kan inte den. Jag vet inte hur man ska göra det. Så jag vet inte, jag får försöka kolla upp det på något vis. Men just nu vet jag inte vad jag ska göra med det. Så att nu får det bli sådana här oredigerade videos. Fram tills jag vet hur jag gör. För att då blir det bättre videos med bättre pauser. Och det blir kanske mer pranks och spel kanske möjligtvis på kanalen. Så. Mer saker så som händer fram tills jag vet hur jag gör. Annars så får det bli som det är nu. Eftersom jag inte vet riktigt hur man gör. Men jag kommer också som sagt nyligen hem. Jag har varit hemma nu i 50 minuter. Kanske. Och svintrött som ni kanske ser. Så nu ska jag dricka kaffe och så kanske jag käka lite godis. Sen ska jag sova med Fia. Vad fan ska jag säga nu? Där flög henne, ja. Hon, ja. Men hörni. Nej, nu får vi fan skärpa oss. Nu jävlar. Nej. Men du skulle ligga. Släpp mig. Nästa video. Vad vill ni se? Jag har lite dåligt med det. Jag har någonstans i mitt rum här. Någonstans på mitt skrivbord här. Har jag skrivit en lapp med olika förslag. Nu vet jag inte vad fan det är, bara för att du ser inte, för det ligger massa papper överallt och en massa teckningar jag gjort. Till exempel här. Bara så här.
massa teckningar. Det är en tjock bunt och det är mycket så. Så jag vet inte riktigt vart den är, men någonstans här från så på mitt skrivbord är den. Var jag får leta upp det och kolla. Men jag tror det var lite prank som ska upp på videon som jag ska kolla att det ska upp så lite sådana små som ska upp på kanalen. Men jag vet inte vilken ordning och så sånt jag ska ha, men jag vill gärna få in mer förslag för att det känns som att det här kan jag göra på. Det här är videos för en halv vecka nämligen om jag spelar in video varje dag. Så att det blir lite segt med det tycker jag. Så att jag vill gärna få in lite mer förslag av er. Annars får jag försöka lösa det själv. Men alltså jag blir jätteglad när jag får läsa era kommentarer. Jag svarar jättegärna på era kommentarer. För det är så roligt att få in massa kommentarer. Jag blir glad att jag känner mig peppad till mer videos på kanalen. Jag blir en bra känsla. Och det är jättehärligt att få massa tummar upp på videon och massa visningar. För jag blir jätteglad av det. Och kom jättegärna med förslag. Jag kommer som sagt fortsättningen skriva mina sociala medier i beskrivningen nedanför här. Så att ni får jättegärna skriva till mig i kommentarsfältet på videon. Eller på sociala medier till mig. För att det är jättekul att få in förslag. Det är jättekul att få in förslag. För att ni är helt jävla awesome och det ska ni ha jättetack för. Och jag ska säga tack för ni som var med på disco. Jag höll på att säga fest, men det var det fan inte. Det var disco. No alcohol. So you know that. No alcohol. Just music and candies and läsk. Vad fan heter läsk på engelska? Ingen aning, skitsamma. Jag kanske kommer på det när jag väl har slutat videon. Eller avslutat videon. Bara för att det brukar vara så. Men jag tror det var... Nej, vi snackar lite stund till. Snacka en kort stund till. Skriv jättegärna förslag till mig för då blir jag jätteglad. Tumma jättegärna upp den här videon. Skriv gärna till mig. Ni behöver kanske inte ens just skriva om förslag till videos. Visst, det är klart som fan det är kul att få förslag så. Men det är kul att bara sitta och snacka också så. Och till slut kanske man kommer in på förslag till videos ändå. Eller man kanske snackar om det så. Vill ni se mer videos med tjejen? För då lägger jag jättegärna upp det. Hon är gärna med mig. Vad vill ni se härnäst? Jag ska försöka med en prank. Men jag har lite dåligt med idéer. Jag vet inte. Jag tror jag ska göra på en kompis. Jo, kompis kommer det bli. Men jag vet inte på vilket sätt bara. Men jättegärna med era förslag. För då blir jag jätteglad. Om ni undrar vad det här är så är det en tunna. Sådär nu. Jättegärna tumma gärna upp videon. Men nu blir det fel ordning här. Det här är ingen reklam för Espresso, så jag bara köpt den muggen därifrån. Så. Och hur som helst. Tumma jättegärna upp videon. Kommentera. Dela gärna videon. Och skriv jättegärna. Nu blir det segt den här. Skriv jättegärna förslag ni vill se näst på videos. Sådär. För då blir jag jättetacksam. Men vet ni vad? Ni får det bättre än bäst. Och syns vi i nästa video. Och fortsätt ha en fortsatt bra kväll. Jag älskar er. Bye bye.